Då, vad kan jag hjälpa dig med? Korta lite på sidorna bara. Jag tror inte du skulle vara tillbaka så snabbt. Hur länge har du haft öppet egentligen? En vecka. Aj, aj. Men du, man ska vara försiktig med det där med naturens makter. Alltså, min syster Ann, du klippte ju henne senast i... Måndag. Just det, ja. Du vet, hon har sån fruktansvärd respekt inför att flyga. Aldrig i sitt liv att hon skulle sätta sig i ett flygplan. Jag skulle ha Erikssons över på middag förra veckan. Nej, Brutt och Per. Mm-hmm. Precis. Så fick jag gå och klippa med grannbyn istället. Men han var inte så noga. Han klippte mig till och med örat. Titta. Du måste vara mer försiktig med dig själv, Gunnar. I din ålder borde man inte hålla på med sånt. Tjena, Gunnar. Hej, Andreas. Kommer ditt kaffe? Tack. Hej. Så i alla fall idag så ringer hon och berättar att de har bokat en resa till Medelhavet. Jaså? Ja, bara sådär. Och du, jag skulle hälsa från henne. Hon kände sig så fin när hon varit här senast. Jag försöker förklara för honom att han är för gammal för att hålla på med såna här galenskap. Nej då, han är fortfarande fit for a fight. Ja, och som ni håller på om kvällarna. Ja, i det där magasinet. Vi måste bli klara till sommaren. Och utan den där hjärnan, då går det inte. Problem? Mm. Hissar, tunnelbanor, källarutrymmen. Allt sånt. Och det blir bara värre och värre. Jag kan nästan inte sköta mitt jobb längre. Jag klarar snart inte att gå in i några trånga utrymmen överhuvudtaget. Hur mår du? Ingen fara. Vad kan jag hjälpa dig med? Du, tror vi är klart i sommaren? Om du fortfarande kan stå på brädan då. Vi hinner. Du, jag köpte biljetter idag. Biljetter? Till flyget. Kritvita stränder, så långt man kan se. Vår egen bräda, med din design. Vet hon som du fruktansvärt respekt för flyga? Aldrig sitt liv att hon blir sett på vårt plan. Hon är van som jag aldrig varit med om förut. Du, Gunnar. Hur är läget? Du har varit helt hispig sen olyckan. Tack. Är du sjuk? Jag vet inte. Vad händer då? Du, Biarritz väntar på oss. Jag vet inte. Du sa det ju själv. Det är redan bråttom om vi ska hinna klart med brädan.
Du sa att du mådde bra. Det händer så konstiga saker. Du gör fel. Det ska vara vassare här. Vi kommer att hinna bli klara i tid. Behandlad. Och, alltså jag som enskild hyresgäst kan inte ta ansvar för hela huset. Jag har sagt att den här dörren måste vara stängd. Vi har alla fått varsin nyckel. Mm. Och man vet inte varför folk som kan ta sig in i huset nu för tiden. Mm. Förra året var det den andra dörren. Då var det problem med den. Och nu så igår, vet du, igår fick jag gå och stänga dörren 3 gånger. Ingen annan blev... Göra. Kom igen. Hon vet fortfarande ingenting. Carina. Kommer aldrig göra så med den här. Och så ska det ta slut för att jag, en vuxen kar, är rädd för hundar. Ursäkta. Det är stängt.